Hur var avslutet i Chelsea? Nej, men det blev ju ett fantastiskt fint avslut på så många sätt. Det var så många delade känslor hela våren för att det känns ju otroligt sorgligt att en sån liksom fantastisk saga skulle komma till sitt slut. Men jag var otroligt glad över att vi fick avslutat med 2 titlar. Fick säga ett jättefint farväl till fansen, till mina lagkamrater. Så det kändes som att det blev verkligen en fantastisk saga som fick ett fantastiskt slut. Men det kändes som att det var ett avslut i typ flera kapitel, om man får säga det själv. Det var, men först var det med klubben och sen så gjorde du ditt egna på sociala medier och så var det lottningen av tröjorna. Vad var det som var så viktigt med att det skulle bli så bra som möjligt? Nej, men jag vill ju liksom att det ska markera slutet på en fantastisk tid. Och jag vill att det ska vara liksom en positiv känsla som vi skiljs åt med en fin känsla. Jag tycker att jag känner att min resa förtjänar det, men jag känner också att fansen förtjänar det och klubben förtjänar det. Så att jag är verkligen en sån som person också, att jag vill liksom få tydligt få uttrycka hur jag känner och min kärlek som jag hade till klubben och fortfarande har och till alla fansen. Så att det känns otroligt skönt att liksom ha fått sagt det jag har velat säga och också fått så mycket kärlek tillbaka. Vi hade ju liksom, vi hade ett helt rum fyllt med presenter från alla fans som de ville ge oss och hur de sjöng våra namn i de sista matcherna och det var bara så mycket som verkligen värmde. Och så Bayern München då, vad var det? För det ryktades ju till massa olika klubbar, det var Real Madrid och allt vad det var. Vad var det som gjorde att valet föll på Bayern München? Nej, men först och främst tycker jag att de har ett otroligt spännande lag. De har en grund med många tyska spelare som jag var väldigt imponerad av i förra årets EM. De har också ett ungt och spännande lag så där vi kunde känna att det fanns ett behov av 2 lite äldre, mer rutinerade spelare. Jag kunde också känna att det fanns ett tydligt behov för mig i laget, vilket också betyder mycket. Så det var många olika faktorer. Sen har jag hört väldigt mycket gott om klubben också. Jag tycker klubben står för väldigt många bra saker. Vi hade också ett väldigt, väldigt bra snack med tränaren Alexander som är norrman. Där det var väldigt tydligt hans spelidé, hur han vill att man ska vara i ett lag och hur han ser på oss. Så det var många grejer som gjorde att det kändes som ett väldigt bra, ett bra val för oss. Du var ju nere också antar jag. Jag har sett lite bilder. Vad var första intrycket? Nej, men först och främst fantastiska träningsfaciliteter. En helt nybyggd campus där de är ute och tränar och har alla förutsättningar de behöver. Och sen väldigt fin kultur i klubben. Alla människor runt om klubben var väldigt välkomnande, väldigt trevliga, väldigt snälla. Jag kunde känna att det kändes väldigt familjärt. Och det är ju någonting som både jag och Pernilla värderar väldigt mycket. Att man kan hitta liksom en ultraproffsig miljö där man fortfarande behandlar varandra väl och man är snälla mot varandra och sådär. Så att det känns som än så länge bara positiva känslor. Hanna Glas lämnade ju nyligen klubben, men har du pratat någonting med de som tidigare har varit där? Ja, men det har jag. Vi har ju några här i landslaget som har varit där i olika etapper och det alla genomgående säger är att kulturen i laget är fantastisk. Tjejerna är fantastiska. Det är verkligen ett lag och det är en sammanhållning som jag tror är ganska unik på liksom ultimata toppnivån att ha en så pass fin miljö för att vi konkurrerar ju mot varandra också. Det är bra spelare, det är fullt av bra spelare i truppen så att det lockade väldigt mycket att höra hur folk talade så väl om klubben och om laget, om staden, hört väldigt mycket gott om München så att där var det egentligen bara positiva på samma sätt som jag har fått väldigt, väldigt mycket positiv feedback om tränaren Alex. Har du bekantat dig något med några spelare i helgen? Ja, men det var ju några där som man fick introducera sig till och prata med. Det är ju speciellt för fotbollen, det känns ju som att man redan känner dem för att man har ju sett dem spela och man har haft kompisar som är kompisar med dem och sådär. Men det var kul att få presentera sig och snacka lite. Du, en annan grej, VM börjar närma sig, börjar du känna av det? Ja, absolut. Absolut. Vi smygstartade lite förra veckan och då började man känna lite, men nu när man är här, nu känner man sig liksom, nu är det dags. Och det känns otroligt kul för att fått ordentligt med semester, kunnat parkera säsongen och nu känner jag mig extremt hungrig och taggad.
Vad har du för förväntningar på det här mästerskapet? Nej, men, alltid höga förväntningar för att man vet vad vi kan få ut av vårt lag när vi spelar som bäst. Vi vet att vi kan slå alla lag när vi får ihop det. Och det känns bara som en fantastisk turnering också med att det är mycket uppmärksamhet, det har sålts många biljetter, det är många bra landslag. Så att, ja, verkligen taggad både för oss Sverige men också för damfotbollen att få ett nytt liksom, häftigt evenemang att liksom, visa upp damfotbollen på. Har du kommit in lite mer i liksom vilka lag ni ska möta, så har ni någon koll på med Sydafrika, Italien och Argentina? Nej, men så långt har vi inte riktigt kommit än. Men såklart har man lite koll. Sydafrika har vi mött några gånger faktiskt, men det var det några år sedan. Italien har man ju ganska bra koll på faktiskt. Så att, det känns som en spännande och intressant grupp med ett Argentina också som jag kan säga att jag har noll koll på. Så att det blir spännande att sätta sig in på hur de spelar och lära känna deras lag. Har du koll på hur Sydafrikas genrep gick? De satte ju en 13-åring på plan och de spelade inte alls sitt genrep mot, nu minns jag inte exakt vilket lag det var, Botswana kanske. Vad tänker du kring det? Att så här, ja, men vissa lag, USA till exempel har gått, eller jag tror att det var England som gick emot sin FA och nu går de emot sin FA. Att, ja, men det är flera lag som liksom kämpar med det. Nej, det där har jag faktiskt inte hört talas om, så att det känner jag att jag inte vill uttala mig för mycket om eftersom jag inte vet bakgrunden. Annat än att det är många lag som fortfarande kämpar mot sina förbund eller mot bättre förutsättningar och det är den verkligheten vi lever i och det är sorgligt att det fortfarande ska behöva vara så. Men det visar ju också på att vi har kommit långt men vi är inte färdiga än. Liksom. På tal om att det är många som kämpar mot sina förbund och för förutsättningar. Ni åker ju med en otrolig stab till Nya Zeeland och jag har sett att det ändå har fått lite kritik. Men det känns ju som att ni sätter standarden och visar att så här bör det vara. Men att det ändå får kritik. Vad tänker du kring det? Ja, men det där kritiken har jag inte heller hört någonting om så det vet jag inte heller. Men förutom att jag tycker att vi har fantastiska förutsättningar. Jag tycker att det är otroligt häftigt att också FIFA har gått ut med att nu är det jämlika förutsättningar för dam och herr. Vi kan åka med lika stora stabs eller delegationer. Vi får åka business. Alltså allt sånt där som ändå påverkar väldigt mycket och betyder mycket för sina förberedelser är nu lika och det känns otroligt viktigt för oss. Hur är det att vara en del av den utvecklingen och få se det first hand? Ja, men det är fantastiskt. Framförallt när man känner att, nu vill jag inte liksom förstora upp mig själv för mycket men jag känner att man har varit bidragande i att det har hänt. Det känns otroligt häftigt att känna att vi som spelare har faktiskt en makt. Vi har en plattform, vi kan sätta press om vi står enade, vilket vi har varit extremt enade i det här och tryckt på jobbat hårt i ett år nu på att det ska bli så här och så blir det så. Det är en fantastisk känsla. En annan grej som ni har varit ganska, visat er ståndpunkt i är ju One Love-bindeln. Nu har ju FIFA presenterat sina egna bindlar men att man fortfarande kan få straffas om man använder One Love-bindeln. Vad tänker du kring det? Ja, men där är ju också ett sätt som jag vill se det på är att vi faktiskt har fått till förändring, vilket har varit att vi har fått FIFA att ha en aktiv strategi för att kaptensbindlarna där det är sammankopplat med välgörenhetsorganisationer så det kommer att hända faktiska saker kring matcherna som kommer göra en stor skillnad för många. Men också att vi har fått FIFA att ha med medlemsnationer och spelare i sin process. Så de har ju haft med och konsulterat spelare under den här processen. Vilket vad jag vet också är första gången det händer. Så för mig hoppas jag att vi har hittat ett praxis nu där FIFA faktiskt konsulterar med spelare, konsulterar med de som faktiskt är ute på planen. Och det för mig känns otroligt viktigt. Sen är det ju en av de här bindlarna som jag tycker är tillräckligt lik One Love och färgerna finns där, vi vet vad de står för. Vilket gör att det fortfarande känns bra i magen. Är det tillräckligt, känner du? Jag tycker att det, för min del känns det så. Jag känner så här att man ska heller inte bara bråka för bråkandets skull. Nu har vi hittat en kompromiss där FIFA har haft med oss i processen. Vi har fått säga vad vi tycker, vi har fått ge feedback om det första utdraget där de visade hur de tänkte. De har tänkt till, de jobbar med välgörenhetskampanjer så att vi kommer göra faktiskt skillnad. Och för oss, det har varit det viktigaste för oss. Så att jag känner att det här är godkänt.
Du, en sista fråga från mig då. Vad måste åka med till Nya Zeeland? Oj. I min packning? Ja. Det är ju en hel del grejer. Men jag har ju liksom min kudde. Jag har min spikmatta. Jag har mina recovery pants. Min sån här ögon så jag kan sova. Så men jag har ett gäng grejer. Härligt. Tack. Tack.